23 mars, välkomna till ett nytt avsnitt av Cybertalk, Sveriges cyberförsvar med Försvarsmaktens CIO Thomas Nilsson. Välkommen. Tack så mycket. Att vi har en hotbild som även inkluderar ett cyberhot, den tror jag börjar spridas rent allmänt. För vi ser ju faktiskt runt omkring att det händer saker. Regeringen fattar sitt beslut om att inrätta det här nationella cybersäkerhetscentret i slutet på förra året. Så vi är i full gång, det är Försvarsmakten. Det är FRA, det är MSB och Säpo. Vi behöver sätta ett tankesätt som faktiskt går ända ut till enskild medborgare i Sverige, individ. Det är det jag kallar ett säkerhetstänk. Viktiga faktorerna skulle jag nog säga, det är medvetenheten och utbildning och kunskap hos personal om vi pratar företag och organisation.